Hej på er kära vänner, Joel här. Nu ska jag visa en bild på mina fiskbullar med räksås och med potatismos som jag har gjort här. Ja, jag har redan ätit en portion och det var riktigt gott. Det var jättegott. Ja, nu ska jag visa en bild här. Så jag kan visa en bild som jag tog i en sån här glasburk som jag ska äta imorgon också. Och en portion imorgon också. Ja, så ser det ut. Du får det så bra. Ha en fortsatt trevlig fredag. Hejdå!